Vad börjar jag? Ja. Det börjar bra, tycker jag. Men QVE. Du är QVE. Slash. Jag börjar med Doran's Ring i så fall, för att jag inte vet. Ring. Jag börjar med det. 3, 2, 1. Köper det. Häpp. Kalle, vet du vilken ability jag ska ta? Okej, nu ni går topp. Topp. Ja. Nej, vad säger jag? Udyr går topp, förlåt. Du har ingenting. Du... Ja. Smidigt. Då får vi ganka han med så att han dör. Så han dör också? Mio. Finns ju fan... Han är jobbig. Välj en isboll till början. Ice blast. Alltså. Och ställ dig där så kan pulla. Man kollar så på tornet och så bara, men vad fan, kommer jag inte strax? Och så står man stilla i basen. Man du är så jävla smidigt. Jag har inte nu. Nej. Martin, drar lite rock. Spela lite musik. Ja. Skift. Nej. Skift 2 eller vad är det? Nej, det tycker jag inte. Verkligen inte. Vad fan, jag har så otroligt hög ping för. Ja. Varför min ping 500? Du spelar en stor ping. Ja. Nej. Men min ping borde inte ändras för jag spelar in. Vänta, spelar du inte? Minions has spawned. Ja, jag spelar in. Men min ping borde inte vara 1000 för jag spelar in. Ja, okej, Martin, nu börjar det bli irriterande. Mio, kom ner där nere. Okay. Nej, Martin, du börjar bli irriterande. Det är jätteirriterande. Okej, så här långt det räcker dina aura. Men, dude, vad i helvete så? Vet. Så vänta lite. Nej, men jag kommer att äta kit. Okay. Bra, drar. Det hjälper mig inte att du väntar så där, bara så du vet. Nej då, already gone. För senare tillfälle. Jag fick ett meddelande på Facebook av Isak Lundqvist. You are a dude. Inte det din plastbrorsa? Det står tjenare. Står det mannen också? Snälla säger står mannen. Aj! Vad såg mig? Hon fick ett hos på det. Men hur fan såg hon mig? För att du gick ut i busken. Nej, jag in i busken och hon sköt mig. Ja, men det kan ha varit för att du attackerade minus utanför. Har de gårdat där inne eller vadå? Men herregud, är du paranoid eller vad? Ja. Fan, hey. Derp, säger jag. Herpes, derpes. Ja. Så. Men du, nej, nu kommer jag... De pushar ju, vad fan. Jag pushar nästan lite för mycket. Åh, lagget. Wow. Men give me a break. Martin börjar attackera minus lite och killa mig nu. Jag var push. Lite mer push. Så här i alla fall. Det är sjukt öppet för gank nu. Jo, men jag har inte ens Herpes där. Herpes? Varför har du inte Herpes Maximus? Alltså, varför laggar det så otroligt mycket? Är det servern eller är det jag som laggar? Låter jag fast det på Skype? Nej. Det är servern. Det känns som i alla fall. Alltså, men det är det jag menar. Nej, du låter inte konstigt. Wow, just det, han har ju sin mass. Oh god. God damn it. Sådär. Jag gissar på att hon wardar. Hon har wardat ännu. Så vi kommer in, gå in men, här. Men om Rammus kommer med powerball gör det inte så mycket. Nej, jag inte. Mio, däremot. Så jävla jobbigt att de kan få mana. Det är det sjukaste med Soraka alltså. Sådär fusk. Säg till när du tänker ganka oss med så att jag vet så att jag låter dem pusha lite. Men det är, ja men ni får ju låta, ni får ju... För de är så jävla, ja. Ni får ju upplägg för gank. Ja, okej. Men grejen är, jag vill bara inte ge för länge upplägg för att det blir så svårt nu. Alltså de ja, pushar men, in nu. Håll dem bara utanför tornet. Ja. Liksom, precis, så håll dem liksom där igen nu. Nej.
Du ser den där fällan då, Martin? Ja, jag ser den. Jag gick runt den. Okej, här nu. Okej. Okej, jag behöver bara gå upp i level. Nu har jag... Nej, du har tagit den här mini-waven så. Ja, idag är jag slow också. Okay. Jag ska bara göra lite grejer så här. Jag slår nu. Gank gärna toppsen. Fan, jag kommer typ börja gå snart. Jag har ingen health. Nej, ofta. Fan, vad sämst att du fick den där. Jag behöver. Jag slåade henne faktiskt. Det var Soraka. Martin, kolla busken. Soraka kanske gick in. Är det Soraka? Ah, Soraka eller Soraka? Soraka. Yeah. Alltså skjut att Juni... Hon är lite finsk. Oj. Fan, för det snod båda. Men jag klickade på S och sen så bara fick jag minikillen ändå. Han har sett Warwick. Vet du hur mycket S du måste klicka för att när du är support, Kalle? En gång och sen bara vänta. Annars auto-attackar hon. Om du klickar S en gång så står hon där och gör ingenting. Men grejen är, Martin, om du bara så här högerklickar hela tiden så... Dear God! Använder du consume på minions? Jaj. Finns inte så jättemycket annat att använda den på om jag får säga själv. Det är så jävla tråkigt, man måste bara stå här liksom. Stå här och ge dig aura. Billis? Jag kommer. Hallå, vad gör du? Yes, jag leder med 10 lastis. Jag fick ju... Du vet mina stats på... Det var ett något game. Vet du vad jag fick? 0-0-16. Jag vet inte, kan jag dra min boost? Nej, kan inte. Men vad heter det? Kom ihåg konstigt så ofta du bara kan. Ja, jag vet. Eller ska jag ta den? Det var det att han kommer snära mig om jag går fram. Ja, men liksom när de bara kommer fram till dig. Kom ihåg att ge mig gang top, för efter ett tag så kommer han typ äga mig. Ja, för early game minions. Shoot that bitch! Har du sett om språket? Dat. D-A-T, bitch. Oj, förlåt! Jag kan bara att vi spelade in. He. Men det är bra i alla fall. Kalla upp det bättre. Bara så vi vet. Vänta, hur känslig vi ska vara om vi ska censurera det eller om vi ska skita i det. Alltså, poor Kate. Det låter kul! Bara beep! That peep! Du vet that peep! Go kill that! Fy fan. Go kill that peep! Det låter egentligen... Det låter däremot nästan alltså, värre än en svordom. Cornelis, du får länka mig vart du hittar det peep-ljudet. Jag kan skicka det. Varmt spojskul! Vi måste svära as mycket så blir det ännu roligare. jag kommer bara slumpen censurera det ibland bara för att det låter roligt. Vi måste ha såhär rage. Ja, men så the count that counts. Beep, beep, beep. Men but, oh my god, she beep. Spela som normala människor, snälla. Oh. Jag har nu, kärle. Så den här Caitlyn auto-attackeras jävla hårt, det är så jävla jobbigt. Did it. Jag tycker faktiskt att jag sköter mig bra mot det. Tycker jag också. Dammit, alltså jag måste gå bli. Där, Soraka! Var SS? Men jag behöver typ två minions till så får vi nu. Jag tar alla lasinsen under min torn. Men nu börjar det bli dags att pusha den här jävla. Kalle? Nej, Nej, ju då. Du tankar mig. Jag tänker det. Det kommer en snubbe. Ja, men det är bara VV. Bara VV, han är ju läskig. Det är bara VV. När level 6 så är det inte så jävla bara VV. Men han tog mig inte. Det är lugnt. I'm ready, i alla fall. SS stopp på Udry. Jag går B. Mio? Ja. Jag kan gank would be... Asså, hon bara healar upp henne! Okej, men jag måste ta henne. Kan jag ta honom då? Kalle, jag har ingen heal. Eller jag har ingen man. Nej. Ja. Ta honom. Ulta, nej jag kan inte göra det. Döda honom. Ja, gank bort med. Vi skulle kunna ta det där med honom, därför han hade ingen mana uttaget. Jag vet inte. Tvek. Det skulle definitivt kunna göra det. Okej.
För han jag, hade fullt liv, han hade nästan inget liv, han hade ingen mana. Jag har bara Kalle. Jag kommer inte kunna göra ulti om jag inte har mana. Jag kommer att gacka bort. Jag tog precis röd också, så... Ja, de pushar jättemycket bort. Ja, jag rullar in nu. Rullar in runt. Åh, fuck. Nu dör de. Åh, oh, shit. Soraka. Också. Han är bra jobbat. Yes. Åh, om inte jag hade healat dig där, alltså. Du gjorde det. Som inte fick lite support. Jag precis sett att jag hade mat till en till. Se till om... Pusha, Kalle. Pusha tower! Pusha tower. Åh, shit. Martin. Okej, jag ser. Jag vet inte vad jag ska göra. SS Rise! Nej! Grabbar. SS Rise. Vilken nattvallan skulle vara fast glöda. Det där blir bara sjukt. Slowad. Jag bara, det är lugnt, jag kommer överleva så bara. Ja, det kommer inte heller det där. Jordan Flash. Rise också! Fan, det gick runt och så att han kunde slå dig en gång till. OMG. Asså shit, jag hade ju Flash. Jag skulle ju kommit undan. Fan va. Nej, kan inte ta mig. Det var det. Det var det. Nej, det var det. Han var överallt. Oh nej, det var kul. Verkligen. Alltså, nej, de har vård där inne, jag visste inte det. Jag sa bara det. De har vård i Tribush. Aha. Jaha, där visste jag inte faktiskt. Nej, exakt. Nej, men det är lunch. Då blir det lite svårare lite grann bara. Det är inte mer med det. Get scared by the awesome. Ni är ett VV tre stycken killstock. Åh, han kommer bli så läskig. Vi får ignorera honom. Om man vet hur man bygger alltså. Vi hoppas att han bygger bara tank och så vi kan ignorera honom. Ja. Vars kommer bli Yasin, vars kommer bli token igen. Var VV sist? Vet ni det? I närheten här. Var det länge sedan eller? Jävlar, oh my god! Var innan jag dog. Oh god, där var Warwick. Titta på Ryze's health. Dammit. Jävlar vad lite jag har. Jag vill gärna ha honom. Nej, jag tycker du gör det sådana gånger. Men då Udyr, jag har honom lite. Varför äger honom? Jag trodde inte du skulle göra det, men jag gör fan det. Inte Udyr, jag tittar på Ryze. Ja, men jävlar vad vilken MP-rig jag har. Ja, du sa det här igen. Jag sa inte det, jag sa bara att jag hade Theory Goddess, jag sa inte att jag hade hög MP-grej. Jo, det sa du. Jag har 30. Jag ska snå en röd. Du, håll honom kvar där, där i mitt. Ja, kör. Kalle, du behöver inte gå in i det. Occupied med andra ord. Jag kan hila det, jag gör det helst inte. Du vet inte hur det är att lastitta som AD-carry, så jag tycker du ska... Och du vet inte hur det är att support, så... Tycker du ska? Ja. Nej, han kommer. Ja. SS precis nu. Du vet inte hur det känns att inte vara uppskattad. Tog hans röd. Om du då så. Och där är VV, där är VV. Vi skämmer röser nu. Lugnt. Du har hans playful stretch. Jag har ingen mana så jag behöver... Yeah. Jag behöver en jävlar... Och han anfaller, kom hit. Okej, kom hit. Jag håller den här så länge som möjligt. Ah, shit. Ah, shit, han kommer typ döda mig. Nej, bra. Bra jobbat. Ej fan, bara vad det är han hade satt. Han kommer. Martin, chill pill. Nu dör. Nej, det gör inte. Chill pill is for losers. Nej, bra. Sur. Fan, han har fortfarande blad. Mio. Han pushar ju så jävla löjligt mycket, det här är helt sjukt. Ja, men jag måste hålla toppen. Att någon här bara går och dör hela tiden. Jag dör inte alls. Jag dör däremot. Ja. Caitlyn, jobbig. Dammit. Kalle, säg åt henne. Be on gang, så attackerar du så att han går B. Så får du vänta tills jag kommer innan du attackerar gang. Jag kommer upp nu, snabbt. Det är bra, det är bra. Ja. Jag har ingen liv så jag kan hjälpa dig. Ja, okej. Oh my god. Det är det.
Gank bot nu, gärna. Ja, jag vet. Alla vill ha ganks. Förlåt. Så. Ni har pushat rätt långt också, sen ni... But R is urgent. Vi har inte pushat någonting. Jo då, de är fan på mitten nu och de är så mycket de pushar. Ja, vi har pushat hur mycket som helst. Nej, vi är på mitten. Men så mycket som de har vårdat så kommer det vara omöjligt. Rise däremot. Har jag något sådär att jag älskar den här gubben? Har jag det med ju? Ja. Okej. Men grejen är, hon auto-attackerar ju minions eller så, fan. Men ni är ju, nu är ju fan de pushade, hon är ju längre bak när vi... Nej, kolla nu. Okay. Grejen är, jag... Alltså jag vet hur hon spelar. VV som ni till där uppe. Vad gör hon? Jävlar, hon går där uppe, vad nice. Hon slösar sin ulti på mig, Mio. Okej, det är bra, men ni måste ändå låta dem pusha, liksom. Sluta attackera minions. Men alltså, grejen är... Men sluta attackera, det är bra om hon börjar slå på turten, nej, han är här. Nu kör vi. Rise kommer. Gömma alla barn. Nej. Ta Rise. Den ena får liksom börja gå nu. Första gången till, nu kör vi. Ja, men säg så här. Alltså du vet, det är ju delay typ alltså en sekund på LoL i alla fall, eller på skype. Ta mid. Oh fuck. Herregud. Nej, okej. Power diver. Nej, men backa inte om jag inte säger backa. Du får säga om. Nej. Du ska backa om jag säger backa, inte tvärtom. Okej. Okay. Mio är ledaren. Därför lyssnar man. Så om jag säger vi går på, då går vi på. Ja, det är så jag vill höra. I will follow you to death. Ja, där är VV. SS stopp. Sorry. VV här nu. I'm terribly fucked. Dammit. Han måste ge en jävla stun. Snär. Låt dem bara gå bak. Mio! Ja. Jag har typ ingen mana här. Okej. Som sagt, jag har inte på topp igen. Åh herregud, han kan se mig. Nu går VV mot mitt igen. Han är på väg mot dig. Vänta, stanna kvar. Okej, jag är det. Han är mid. Jag vill dra mig. Du äger sönder Ryze i alla fall. Ja, det är det jag inte riktigt gör. Gör det ju. Martin, nu pushar vi. Jag vill gå B. Nu pushar jag. Men jävlar. Åh jävlar! Vi vårdade precis. Kom in! Bra Kalle! Ska vi säga, där ut i vår... De kommer backa. De kommer. Topp! Ja, två stycken. Ja. Okej. Okay. Eller ja, Ryze kommer inte ha så lite hopp. Ja. Nej, Ryze. Kom, Martin, auto-attackera. Vi pushar till men vad fan är det som kommer då? Där vi är vi. Ja, den där. Ulti, ta honom! Vad sa du? Kom, vi auto-attackera. Jag kommer ta Ryze. Ska jag också göra det? Ja, gör det. Vi vill bara pusha till tornet men hans kit är död, 5 sekunder. Oh shit. Nej, nu går jag med. Ja. Men jag... Warwick har ingen ultimate, han toppar den här. Vice är din Mio, det är lugnt. Sorry Mio. Klantigt. Hemskt. Snyft. Snyft och smaxlös. Hur går det för Fizz? Ja, alltså de håller på att pusha som jävla galningar här, tyvärr. Wow. Alltså, det gör ju de vi möter, de pushar ju satans mycket. Ja, om vi kan enkelt döda den här snubben, har vi de här ord, tyvärr. Men de har ingen ton, så jag kan springa runt. Ja, kör på. Ja, VV i närheten också. Jag vet, men jag vill döda VV. Alltså, Ryze. Kör på, prata någon. Han jagar. Oh, herregud. Fan, det är lugnt. Bra honom. Nej! Nej! Jag kommer där. Fan, jag trodde du skulle attackera honom när jag gick fram. Fan, jag hade redan trixat. För du var till stannad och då stick jag fram och så bara tristar du iväg. Jo, jag vet inte fan. Martin, vi kör en favorit i repris. Okej. Vad är det då? Pusha sönder? Nej, att hon typ försöker harassa lite och jag typ blockar henne.
Ja, det är speedbuff i asbrann när jag tittar med det där. Ja, men du kan hela dig. Ja, det är det. Så jag tror det är det. Jag vill fortsätt, nej. Fortsätt. Nej. Du kallar det, du klarar det. Shit. Det är lugnt. Kör. Gratis man, it's cool. Ricey SS. Ta henne. Nej, nej, backa, Ricey SS. Backa, Ricey SS. Backa. Backa. Speed. Där kommer han. Japp, alltså vi är ju två mot honom. Ni kan ju ta honom, men liksom, ni kan inte ta båda så som. Ja, fast jag kan inte ta honom. Åh, oh, fuck. Ofta, jag underskattar slash överskattar min damage. Om vart han var. Nej fan! Ja, så ska det se ut. Eller det var bra, ja, men... Warwick. Du får vänta KS. Okay. Stopp. S är du. Ja, vi fick fyra kills, Kalle. Tre kills. Där är Udi. Udi är där. OD. Det där var asbra. Ja, men grymt. Yes. Det är Miro. Vet du vad han svarade? 118-100. Hej, vi är för tillfället kö och hanterar din fråga så fort som möjligt. Vi har ingen aning att svara på din fråga. Ska jag gå in? Ja. Nej, för de är två stycken avtanker. Om finns kommer vi kan gå in. Vi är tre stycken. Okej, nu kör vi. Kommer vi köra på och köra på. Du skadar som en... Ett djur. Getus Maximus. Ja, jag har min ultimus. Det är mer fan vad du smekar med ögonen. Robot. Nej, jag var inne för organisationen, du vet inte det. Fan, du ska försöka hålla den där så länge som möjligt. Ja, jag tog nät. Ja. En så länge jag sett dig ta i sönder inom en sekund varenda gång. Ja, Ulti, Kalle. Nej, men det var... Nollan flash, eller? Fan! Kör, Kalle. Kör. Nej, det är lugn. Nu får jag nog gå B-grejen var det. Hon brände sin flash och jag brände inte ens min ulti så. Nej, helvete, jag orkar inte. Men det är bara bra, han kan jävla... inte hela sig. Du är irriterad på att du gör något, att du såhär vinner. Jag är jävligt irriterad, jag vinner. Det är det bästa som finns om han bara, om han liksom där. Alltså har någon tagit draken, han har inte märkt det. Det där liksom, nej, det är det bästa som finns, att det där händer. Vi borde göra det. Okej, nu VV där, det är lite mindre bra. VV där, Martin, vi behöver lite wards. Du, gå. Jag måste gå vid. Gå be och köp wards. Min spelning gick sönder för att, vad heter det, jävla... Oh my god. Jävla Skype kom. That's... Wow! Vi spelar... Nej, jag tänkte inte döda honom, men... Så, jag är lite... Nej, men det är lugnt. Jag vill också ha den. Nej, det är lugnt, jag har blå. Ja. Ska vi ta den här? Vi tar den här. Jag vet bara, vi är inte på den. Dracus Maximus. Vi tar Dracus. Japp. Ultar den. Den var dödens död. Ingen chans. Vi gankar Rice. Vi tar alla de här. Oh shit! Oh herre jävla, det var ju fler. Som sagt, det var fler. Ah, no. Nej fan. Nej, jag vill ta inte någon. Alltså kunde ingen interrupta fans. Au. Nej, jag hade inte. Nej, jag tror inte. Jag är jostless. Ursäkta, jag vet inte annat. Jag vet inte. Minnan. Det blir svårt att hålla minnen alltså. För att han kommer ju ulta med varje teamfight. Det kommer han ju. Det är hard, det är lugnt. Jag känner att det är jäkligt farligt. Det är sant. Jag känner att vi går B. Det kommer nya folk om en, eller ja. Men ja. Nya folk om en. Jag kommer en del. Ja, jag håller på att köpa. Martin, kom igen nu. Martin. Fan, köp mig inte här, det är inte precis spånat. Jag gick ju B. Du är spånat, du lever ju. Jag gick B för att köpa. Men du lever ju för fan. Ja, jag vet att jag lever. Men du lever ju för fan. Ej fan, nu försvann ju alla mina stackar. Ja, vad tror du köpa Wars? Och sen så gick jag på toa. Men du lever ju. Ja, får jag röda eller? Men, vad hände sig till när du var på toa? Där har du hela deras team. Jag joggar gärna.
Oh god. Jag försöker ska jag använda den här om jag ska göra någon sånt med vin. Oj, den var jordfri. Alltså, alla är typ här. Jo. Jo, det är ju så. Men nu varför gjorde du så var för att jag pulsade in. Se till när de drar därifrån, därifrån. Oh shit, ja! Ja, det var ju dumt av mig. Jag vet inte. Oh shit, Fizz! Vad gör du? Vi visste att alla var där ju redan. Ut är på väg mot er. Alla är på väg. Ja. Och det är även alla. Ah shit! Alla är på väg mot er. Nej. Det är lite för sent tror jag faktiskt. The hell? Det är jag. Eller, nej! Ja. It's cool. Inte alltid. Ah. Va? Wow. Jag? Alltså, men... Martin, speed och heal. Sorry. Ja. Ah. Jag hade tånat honom och det stod bredvid honom. För att jag är dum i huvudet. Det var en perfekt setup för ult. Du kan komma så lätt taget om och kommer du undan. Jag kan inte släppa ner smidan så jag blir slagen på. Kan ni hålla mittornet eller? Nej, men jag menar inte det. Du var inte svara på, jag hade tånat. Kalle säger du hade kunnat consuma minions. Fast det hade fan inte då. Aha, han bara springer. Jag tog härifrån så jag... Kom här, you silly bastard. Jag undrar varför jag har stört fidan. Jag kan göra det. Det är jag som farlig, det är därför. Ja. De bara, oh no, it's a sona, run away. Oh, she's got a... Jävlar. She's got an instrument. Oh no, fuck. She's got a gun. Oh wait, no, she doesn't. Since when? Where? How? Kör, Kalle! Så jag vill inte face-checka. Det känns mindre stabilt. Han är ju där, men... Skjut honom! Aha, jag springer snabbare än dig. Poking. Poking like a shit. Poking. Jag vill få bort hans jäkla... Men grej. Åh, tack. Nu. Banshees. Hans grej. Ja. Alltså, hörni, vänta. Vad sparar vi tills VV ultar? För att jag kan inte... Köpte du Banshees? Ska jag köra AP? Ska du köra AP? Ja. Tror du jag skulle köra tank? Jag skulle göra det. Jaha. Då får jag... Du köper AP från honom nu. Tack. Bra ulti där, Martin. Jag ultade precis när jag gjorde sin ulti. Jag såg att du ultade, så där kan det vara någonting. Bra ulti, Martin. Jag såg du bara. Nej. Ja, men det är fan... Erkänna att det är bättre att berömma Cornelis än dig. Du vet inte hur bra ulti Cornelis. Det där lät bara hem. Får vi döda så raka? Ja, men Mio, du har köpt... Inte! Jävlar. Oh, Hur ofta säger du bra ult? Jag aldrig. Oh, ofta. Jävlar vad det laggar för mig. Come on. Nej, jag kan inte take it. Jävlar vad det laggar för mig. Herre jävlar. Vad som händer? De ska bara tas. Det är helt sinnessjukt. Jag kan inte röra mig. Oh god. Oj. Varför är min pin? Oj, han är ung, ja. Yes. Åh, oh, shit, jag har tagit. Alltså, target är inte Udur, liksom. Gå på Caitlyn. Gå iväg. Varför target är Udur? Kom igen. Jag har tagit ingenting, det är Cornelius. Nej, Tony tog det. Towerdiven är allvarligt. Men lyssna, Cornelis och Martin. Alltså, speciellt Cornelis. Target är inte Udyr. Jag är bara... Det var Cornelis. Men Martin... Ja, jag vet. Men det var därför jag sa speciellt Cornelis. Tänk på att... Alltså, ta sig. Nej, exakt. Jag känner faktiskt att de har rätt. Ja, men säg det till Martin överhuvudtaget. Flott. Ja, men det var ju dig kritiken var riktad till, så. Ja. Ja, för att det kändes som Martin attackerade Udyr. Nej, jag kan inte...
Men vem bryr sig? Martin, även om Martin attackerar Udyr så får han attackera vem han vill för han är support. Hans attacker... Ja, jag vet, men grejen var att Caitlyn mördade han. Ja, men jag trodde att han ville hjälpa mig. Ja, okej. Han flashade. Han får ändå attackera vem som helst. Okej, men jag köper... Jag köper Rod of Ages. Det är som att döda den här snubben. Ja, det kommer han. Igen. Alltså Fizz. För i helvete. För glid. Jag tror jag bara harassar dem. Kom inte så nära så jag kan bli snärad av honom. Skjut honom, skjut honom, skjut honom. Kalle. Va? Oh fuck, sorry. Oh nej, jag gör en fucking... Oh, sorry. Nej, inte bra. Nej. Jag tror det vi tog. Jag lyckades den som är där, du kom asnära på något sätt. Wow, ja, jag försöker springa iväg, det gick inte. Nej men jag... Det var dumt nog, Nej, vi har inte firat henne någonting, det är det. Det är bara, hon har fått typ två... Ja, jag vet, hon har 3-6-10 och hon har asen. Det är det jag menar, det har inte jag kunnat göra så jävla mycket åt. Alltså jag har ju mer... Jag har ju mer minions än Caitlyn. Okej, inget mer jagande efter honom. Och min kills. Ja, men ändå. Inte... Jag har överlägset slagit henne, du kan inte säga att jag har gett henne för mycket då. Jag tycker jag ska köpa Archen istället nu. Det är fortfarande för mycket. CV Baron. Nej, CV Baron. Tycker du borde köpa Relice? Relice? Tycker du borde köpa... Baron, Baron, Baron. De är där. Ah, förlåt. Aha. Alltså, Shirelia Chivalry. Tycker du borde köpa. Och liksom innan du köper Soulshard egentligen. Kalle, eller nej, Heartless. Ja. Mm, jag kör. Där kommer våran röd upp. Nej, ja. Ja, det var precis snodd av dem. Ja, de så... tog det. Kommer ganska bra tag. Ni kan, om ni hjälper mig att ta deras, så annars kan ni gå in i djungel som är sin tom. Tom djungel. Jag går in i tom djungel. Okej, men jag kör AP från dem nu. Okej, akta Cornelis! Ja, jag tänkte kolla. Åh, fan, det gick den vägen. Att... Ingen din att du, det här. Kalle, vad gör du? Ja, dra. Ja, men vänta, vi ska inte... Ja, jag tog det. Ja, men jag... Jag ska ha en vän. Jag har inte någon av Ward att lägga på Baron. Jag har inte... Titta. Supporten? Var är de? Run away. Ja, kör vi. Kör man den? Ja. Okej, nu kör vi. Jag är inte riktigt van. Alltså... Rice. Ja, men... Oh fuck! Så det. Men vi får... Delayed penta. Bra. Va? Och delayed penta var det. Delayed. Jo, jag fick alla killsen. Nej. Nej, Cornelis fick... Var det Cornelis som fick dubbelkillen första? Nej. Ja. Jaha! Jag hörde bara såhär, dubbelkill. Jag bara, det måste varit jag. Jag drog ju min ulti, så att jag... Jaha, okej, okay, ja, men då var det...
Haha, ja men fan då var det bra jobbat Cornelis. Försöker jag sno inte med mig. Vad är det här? Nej, jag trodde helt att jag fick det var tanta. It's okay man, it's okay. Bra, du vet den där som du har lagt på mig nu. Den ska du lägga på mig varje teamfight, din bloodlust. Ja men det är det jag har gjort. Det är nice. Så... Alltså ni skulle säga, köttade ni. Nothing's going to happen. Everything's okay. Tre attack. Mio. Ja, nu Young. Lag. Okej, ja. Jag tror båda känner ja, samma sak. Men i alla fall nu. Mio. Mio kommer, alla måste. Mio. Kan du Young nu? Alla lag. Nej, okej. Nej, han är egentligen. Han kom precis upp. Laken kom precis upp. För jag, det är faktiskt en grej som heter Laken. Jag har försökt på gånger och jag kan verkligen inte göra. Varför laggar alla? Ja, nu också. Nu börjar allting lagga. Men inte ett lag, inte för mig. Jävla... Det är jävla... Nej, men det är inte för Skype, ja. Helvetes grej. CV. Ja, tänkte jag. För sent. Vi behöver lite mer... Nu, snälla kom det laget. Åh jävlar, det var lagga nu i game. Okej, okay, jag kommer komma in snart, så var beredda nu, okej? Okay? Wow. Var beredda, wait in. Var beredda bara. Eller, vacation. Okej, okay, jag kör. Bra, där är guldet. Right. Det är guld. Nej, Warwick. Ja. Jag tror han kommer in iväg. Ja men han hade en minut. Ta Baron. Ja, han ser vi. Baron. Vad ska lägga? Nu är CV, vad ska lägga? Hepp. Kom. Det är för sent. Skit, vi tar Baron, kom. Ja. Eller vi tar din inhibitor. Baron. Alltså, lägg ner mig, Jo! Jag vet, jag är jobbig. Lägg din bloodlust på mig så kommer du fixa det snabbt. Det var för sent hela snabbt, så det var såhär. Vad är det senare att jag är lugnt? Ja men det är lugnt för... Alltså... Deras minions känns jävla biffiga om jag jämför med våra. Alltså... Top farmer. Så mina sjuk mannade. Jag springer och tar den. Någon måste... Jag har 33 mannade. Nej, vi tar... Jag kör det. Backa. Alla spånar nu och vi vill inte förlora bergenbuffen. Kom igen nu. Så vet ni, vi har köpt saker så vi blir bra. Men jag tar röd på vägen ut. Jag har 3000. Jag tar tid att köpa. Eller jag har 3700 till och med. Så, då ska vi se här. Vad ska vi köpa för roligt? Vad tycker ni? En Black Cleaver? Men det är jättetydligt. Black Cleaver blir jävligt nice. Har du mycket armor? Ja. Black Cleaver it is. Ja, det har jag. Eller vet jag inte om de har. Så, jag såg pushen. Jag går B. Okej, du kommer nog behöva sin tid. Ja, det är därför. Och sen tänkte jag... Men ska jag köpa... Här är Rice, och här är typ alla. Ja. Ska jag köpa Will of the Ancients? Oh, var försiktig, vi vill inte bli tagen. Vad ska jag köpa? De pushar, men vi... Nej, ska vi inte. Köp... Köp alltså, jag vill inte fel, jag vill ta en till. Eller Rylands, typ. Och alla drar typ dit, jag vet inte fan vad man får. De pushar väl botten, tar jag. Den här saken. Jag går in i den här jävla fällan. Yes. Ja, det gör de. Mm. Okej, vi försöker ta dem botten. Kom nu. Vi måste vänta på Nunu, för Nunu står en ulti i infinitum. Jaha, de tog mig. Mest. Behöver. Vad fan går de nu? Ja, alla är beredda nu. Jag provar att rulla in. De är säkert där inne. Ja. Nej. Oh fuck. Kolla här inne. Rulla bara in. Nej. Vad fan gör de? What are they doing? De blir väldigt slåssande. Skitigt. De vill egentligen bara kajta runt oss. De vill inte slåss egentligen när vi har buffar, så när jag bär buffen så egentligen. Så jag pushar mid också. Kan vi lämna det, Mio? Så tar vi... Come on, minions! Go! Just, ja. Där har vi han. Nice. Kom till mig. Här är Rice också, här är Rice. De har CV här, de har CV här, de ser oss. Här är Rice.
Det är liksom, vi pushar ändå mid så... Det här är ändå Rice. Ja, det var en fälla där som precis försvann. Hila mig ju lite, hila mig ju lite. Hila mig så snäll. Ja men vi pushar mid, kvar, de är ju alla i där. Alla är där. Martin, om de kommer så måste de ju lägg ett ward här typ, lägg ett ward här typ. Ja, gör det. Vadå här? Mm. Men så att vi ser dem kan, här, kan så där, att vi ser om de kommer. Där. Nej, där! Ja men gå B. Men jag vet ju inte. Nej, det var inte bra. Var jag vet, men jag kan inte klicka den i pingar. Men vi pingar ju fan där! Men var ska jag lägga den då? Nej, men vi kan ju kolla att det där vi pingar. Aha. Det var ju i busken. Okay. Ska jag rulla in? Vänta lite. Inte än. Jag måste vänta på minions. Ja. Okej, det där var fel. Okej. Jag tog bort VVs ulti. Okej, backa. Jag tänker bort från. Eller? Nej, jag kan spränga en roll. Jag skadade dig sådär så mycket, det här är helt sjukt. Nu är det Sofia. Så. Han kan inte göra någonting. Vi kan ta honom egentligen. Nej, jag har honom. Då tar honom lite fast. Nej, nu är det nästan GG va? Yay, 67 sekunder här, ont igen. Det är så jävla skönt att bara kunna spamma allting. Alltså, what the fuck? Alltså, jag kunde inte attackera honom fanns så nära inhibitorn, så det blev så här. Alltså, det är lugnt, för vi tar den. Jag har mycket tar. Ja, det är fan nice ulti. Aj. Backa allihopa. Fan, jag laggar. Shit. Troll. Mio! Sick. Mio! Nej, fint. Nej, Martin! Ja. Hejdå. Nej, fan, det kunde... Hur länge höll man här? Så. Om vi springer lite snabbare. Ja, men jag ville rädda dig. Ta den vägen, tror du skulle ta den säkra vägen. Jag vet, men jag tror inte du skulle klara dig. Ja, men jag är powerball. Är lika med klara sig. Jag har powerball. Och Mio. Mio, kolla! Powerball is equal to or greater than klara sig. Jag har lika många som de har kills. Mio, vad heter den? Jag har lika många kills som de har assist. Vad heter den? Alltså, helt ärligt. Jag måste bara veta. Åh, jävlar. Kate kollade precis vad han röd. Powerball heter den. Men vänta, på initiator, jag är inte där. Offensive ball curl tänker du på, eller? Vet någon är Baron spawnar? Nu tar vi dem. 20 minuter. 7 minuter efter vi tar den. Jag har ingen timer på... Nej, men du kommer ihåg när vi tar den, så skriver du 7 minuter tiden, så du kollar när vi tar den. Så kollar du på tiden och så skriver du samma tid fast 7 minuter senare. Nej, det ska. Alltså, sluta klaga på mig. Alltså, det finns i chatten, så kommer alla ihåg. Vet ni? Ja, vi skulle behöva en oracle faktiskt på. Man skulle behöva vara i grupp alla också. Ah, sorry. Ja, faktiskt. Var det might? Det är ganska bra tag sen. Låt mig, det är inte perfekt. Fan, det är inte okej, Martin. Alltså, om jag skulle ha röd, de skulle inte ha... Alltså... Nej. Ja, har tyvärr. Okej, men det här var ju väldigt... Nu tar vi dem. Vad säger man? Det var bra gjort. Jag vet fan vad jag säger. Jag vet inte fan vad du menar. Nej, tappade. Ja. Go for it, kill that son of a bitch tower. What the hell? Nej, jag slår på Nexus och mig istället. Jag behöver din. Så. Just det där ulti. Haha.
Det var ju nice. Ah, jag gillar Inos. Nej, men nice. Jag har ju konstaterat att jag kan spela nu. Det är bara det att jag...